Skål på er! Ska vi ta en låt till från Kicking Ass? Vi skulle ju köra hela plattan, men vi kanske inte orkar, för vi skiter i vad ni vill ha. Så jävla punker vi! Vi kanske går av sen och går och lägger oss. Men här är Fired Up! You got a feeling when you got a shake. It's asleep but your body's awake. It begins with your feet and your whole body shaking to the ground. Check out!